Tjena allihopa och välkommen tillbaka. Jag heter Mr. Stolt. Dagens sko är lite annorlunda än vad jag brukar ha. Jag har haft joggingskor här innan, jag har haft massvis med sneakers och så vidare och så vidare. Men den här skon är nu den mest renodlade joggingskon. Nu är det Nike, så jag ska bara snacka Nike. Som till exempel Vapormax är också egentligen en renodlad joggingsko. Men den här känns som den mest kompletta joggingskon. Vaporaxen är jättebra, men det känns som att den är inte byggd för den här extrema eliten maratonlöpare. Medan den här skon är. Den här är fullsmockad av massa teknologi. Så på framsidan står Nike Zoom Vaporfly 4%. Färgen är Ice Blue Blue Fox. Och jag köpte den i storlek 45. Tycker det är dags att ta upp den. Så här har vi den. Nike Zoom Vaporfly 4%. Så här har vi den. Vaporfly 4%. En sko som sålde slut så här. Och den släpptes. Den släpptes egentligen i två färger. Den här ljusblåa, babyblåa. Och så släppte den så även en svart. Men den svarta tror jag bara släpptes i USA. Jag kan ha fel, lämna kommentar ner om jag har fel. Men jag tror inte det. För jag lyckades inte se det på några speciella butiker att de gjorde att de hade släppt i den svarta färgen. En ljusblåa släpptes i USA och i Sverige. Men den, vi fick ju bara den här, vi fick ju inte den svarta. Jag tycker den svarta såg riktigt nice ut. Jag tror nog att jag hade rockat den svarta mer än den här. Eller vad säger ni? Fick ni tag på någon? Vilken tyckte ni var fetare? Den här eller den svarta? Lämna en kommentar nedan. Men jag ska göra som jag inte gjort på ett tag. Jag ska börja kolla på tåboxen, gå runt om och sluta med undersidan, så går vi igenom hela skon. Kör vi. Yes, om vi börjar kolla på tåboxen så är det Flymesh material i den här ljusblå färgen. Men det som är extra speciellt här är att om vi tittar noggrant så är det, bara titta noggrant, men det är väldigt mycket andningshål, ventilationshål runt tåboxen. Och det fortsätter även på sidan och skon, men jag ska kolla på det senare. De har lagt det här på grund av anledning. Det är som sagt för att folk som är ute och löper, springer, maraton, bla bla bla, allt vad det är, så ska det finnas väldigt mycket ventilation. Så du ska aldrig någonsin bli riktigt varm. Och eftersom materialet är väldigt tunt och med all den här ventilationen, så tror jag det kommer funka väldigt bra på den här skon. För att vi kommer få all den här ventilationen precis som ni behöver. Nice. Så om vi går upp så har vi matchande skosnören. De är ljusblåa med lite mörkgråare parti med streck över hela skosnören. Och längst ut på tipsen så är där två stycken i samma ljusblåa färg, och där står Racing och Nike. Så om vi tittar på tungan så har vi samma slags material på tungan som på resten av skon. Den är samma ljusblåa färg, lika mycket ventilation, superbra. Och går vi längst upp så har vi Nike Zoom Vaporfly 4% loggan. Ser riktigt cleant ut. En liten snabb sak är att jag testade de här innan jag började spela in. Och tungan är formad på ett speciellt sätt. Den är längre till vänster. Den går lite högre upp och på höger sidan går den längre ner. Format på ett speciellt sätt för att följa din fot när du ut och springer. Det enda jag märkte är att när du först sätter på den så får du nu justera den lite grann, för den glider lite grann in mot din innersida av skon. Så det är det enda som man måste tänka på. En sak till som är här inne, jag får snöra upp den lite grann så vi kan se lite bättre. Det är att här inne så står det lite text. Där har vi först där det står 4%. Sen har vi en löpbana. Man ser den här typiska, du kommer ihåg när man gick i skolan, som man springer och springer. Sen står det också Engineered to the exact specifications of world class runners. Så det är en liten cool, liten extra detalj som jag inte såg för. Yes, om vi tittar på hela överdelen av skon så är det gjort av Flymesh-materialet. Den här grymma babyblå färgen. Ändå fast jag skulle digga den svarta mer. Vi fick inte den, så jag får nöja mig med den här. Men den ser väldigt grym ut, väldigt nice. Och det som vi snackade om innan, det var det här med tåboxen, väldigt mycket ventilation. Det fortsätter till sidan av skon på båda sidorna. Så när ni är ute och springer så kommer det bli väldigt mycket ventilation runt om hela. Så era fötter kommer att hålla er betydligt mycket svalare. Och det är inte bara det, hela materialet, hela skon, förutom även där det inte är hål, så är det väldigt tunt.
Och det är på grund av två anledningar. Nummer ett, att hålla den, hålla vikten nere. Och så för att det ska göra den lite mer andningsbar. Men det kommer huvudsakligen vara alla de här hålen runt om som kommer vara huvudsaken som gör den här skon så den kan andas lite bättre. Vi har en stor mörkgrå swoosh-logga här och även på insidan. Båda de här två är hyperfusade. Det betyder att de har lagt på ytterligare ett material och så har de fusat in det. Fusat in, jag hittar inte det svenska ordet för det. För mycket engelsk jargong med inom sneakervärlden. I alla fall så de gör det för att hålla vikten nere. Självklart på en sån här sko så måste de hålla vikten nere om du ska kunna springa många, många, många mil. Men det ser väldigt snyggt ut, lite annorlunda så att den går så här långt in på tåboxen. Rätt så coolt faktiskt. Och så plus den här lilla på insidan. Så det var nu allt på övandelen. Här finns också den här sista här. Vi har en liten förstärkt del med suede på utsidan. För att stärka upp lite grann mer på innersidan. Yes, om vi ska prata lite grann om mellansulan. Så måste jag faktiskt säga att det här är en av anledningarna till varför den här skon är så grym. Den största delen av all teknologi har gått in i mellansulan och hur den fungerar. Så det finns två olika partier. Först då mellansulan, den ska jag snacka om just nu. Och sen då carbon fiber plate som ligger inne i mitten. Den här mellansulan är en Zoom X mellansula. Och den är väldigt... Nike använder ordet springy. Väldigt, vad ska man säga... Vad heter de här, de har fjäderaktiga grejerna, pjongjong. Så man har den här springy mellansulan som jobbar på ett extremt, extremt bra sätt. Och den andra grejen är då den här carbon fiber plate. Och den går hela vägen här från baksidan, som ni ser den lilla linjen. Och sen går den längst ner, nästan till yttersulan och arbetar hela vägen fram. Och som ni ser nu, om jag trycker hela den här uppåt så händer ingenting alls. Den är helt stel. Vanliga skor kan du bocka den uppåt och forma den lite grann som du vill. Så när du springer så kommer hela det här partiet att lyftas uppåt med vanliga skor. Då, inte med den här. Med den här så springer du, landar och sen skjuts du iväg. Så det kommer inte att bli samma slags joggingkänsla som du har med vanliga joggingskor. För att den är helt, helt stel. Jag trycker ändå upp nu rätt så hårt men det händer ingenting alls. Så, med den här Zoom X och den här plattan som sitter i mitten och den går hela vägen från baksidan till framsidan så blir den lite annorlunda löpstil. Jag sprang lite här hemma i lägenheten. Jag såg lite roligt ut men i alla fall jag var tvungen att testa den innan för att kunna ge en lite bättre bedömning. Jag borde inte vara ute och springa med den långt, långt, långt men jag hade inte tid med det. Massa jobb, massa andra grejer. Men den funkar väldigt, väldigt bra. Det är bara att du är helt platt, så när du springer så kommer inte dina tår böjas lika mycket. Det kommer bockas lite grann uppåt, men det är knappt någonting alls. Så du springer och sen skjuts du ut. Väldigt annorlunda från vanliga joggingskor, men extremt, extremt intressant. Jag tycker det är en grym grej från Nike och jag tycker det här slår faktiskt de flesta joggingskorna där ute. Och då snackar jag om många andra joggingskor. Även mina... saken som jag köpte för ett tag sedan. Och så är det en viss prisskillnad så då måste man... De kostar 1800 och de har kostat 2,5. Så det är helt klart en annan prisskillnad. Älskar de här skorna. Så den är vit. Längst upp så är den röd med en svart rand i mitten. Och den går från vit över gradient över till det röda. Det är sådana små detaljer som gör det jättesnyggt på båda sidorna. Och längst bak på mellansulan så står det 4% fast, engineered to the exact specification of world class runners. Yes, så vi fortsätter titta på baksidan av skon. Så det är först som vi ser här att vi har två stycken röda partier där det står racing och så swoosh loggan, röd bakgrund. Och på den andra så har vi, det ser ut som det här kunde vara tiden som du springer på, men bara är att allting är 8 så att säga. Så det är inte någon specifik tid. Så det är väl här som att kunna något sådant slags lite message om att utmana dig själv. Spring snabbare för varje gång. Så det är lite som påminnelse av att gör bättre varje gång. Utmana dig själv. Och det tycker jag är en riktigt grym grej. En sak som är lite annorlunda på den här skon. Jag vet inte exakt varför de har valt att göra så här. Hur spetsig den är. Den är spetsig bak till istället för rundad. Det som jag har hört mest är att handlar om aerodynamik och att luften som går här från när du springer
är att den lättare åker iväg och den, så om den hade varit rakt ut så hade det varit, jag vet, det låter lite konstigt, men det är det som jag har hört. Jag tror själv inte att det gör så stor skillnad om luften går längs med skorna utåt eller om den är rakt fram och sen lite runda. Det är så lite, men de har gjort av en anledning så att det kan ju göra lite skillnad. Men jag tror att det är större skillnad med den nya mellansulan Zoom X och Carbon Fiber här. Det där tror jag är majoriteten, kanske 95%, och kanske den här kanske är 2% av skillnaden. Men som sagt, 2% är alltid 2%. Jag hittar bara på de här siffrorna nu, så säg inte någonting. Hej, Mr. Stolt sa att det var 2%. Nej, jag bara hittar på. I alla fall, så vad tror ni att den här spetsiga grejen handlar om? Vad är anledningen? Lämna kommentar nedan, låt oss diskutera detta. Lite intressant att se vad ni tror att varför anledningen att Nike har gjort så här. Om vi tittar på insidan av skon, så först och främst bakom tungan så står det Date, och sen så har vi mocka runt om i väldigt tunt, mjukt material för att återigen göra skon väldigt lätt. Och det som jag gillar här också bakom tungan är att de har gömt skosnörerna. Ingen av skosnörerna träffar någonsin din fot. Så om du springer barfota, det tror jag inte du kommer att göra. Du kommer ha andningsbara strumpor. Men i alla fall, du vill inte att någonting ska trycka på dina fötter direkt. Så det är en sak som är bra här. De har gömt det inuti tungan. Och tittar man lite längre in så har vi även ännu mer suede, så kallat. Mocka runt om hela som också har andningsbara. De har stora hål här, precis som på insidan, vänster och höger sida. För att göra det extra mjukt och för att skydda och för att ha extra material så det inte slits lika kraftigt. Riktigt snyggt. På insidan här så har vi även informationstexten om skon. Och innersulan står det Racing, vi har Swoosh-loggan och den går från röd och gradvis över till den här ljusblåa färgen. Riktigt snyggt. Längst bak så har vi ännu mer suede med lite vadderat runt om för att du ska få det här lilla, den bästa passformen runt din fot som möjligt, som kommer kunna hålla i lång i under många, många, många mil. Känns jättebra, jag provar dem med och utan strumpor. Skulle rekommendera med strumpor, känns ännu bättre. Förutom det så är det inte så mycket mer att säga här. Så vi tittar på undersidan av skon så har vi två olika avdelningar. Baksidan och framsidan. Framsidan är lite mjukare. Baksidan har lite gropar inne sig. Lite grövre konturer som greppar lite bättre när du ut och springer. För det är här du landar, den greppar tag och sen trycker du ifrån. Så där är lite mer grövre här och lite mjukare fram till. Väldigt många linjer som ändå greppar tag, men inte på samma sätt som baksidan. Men riktigt, riktigt nice. Jag har inte sprungit med den långt, jag har bara sprungit lite grann. Och det känns fantastiskt faktiskt. Jag måste faktiskt säga att jag diggar verkligen den här skon. Vi har fyra stycken delar här bak, vitt i mitten och så svart längst fram. Låt oss se hur de här ser ut på fötterna. Vaporfly med Zoom X-teknologi, carbon fiber-platta, allt det här, grym, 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 grym sko. Älskar den, känns fantastisk. En sak som jag glömde nämna innan, det är att det finns sådana här, carbon fiber-plattan här. Men det är att när du springer, och eftersom den är helt rak,
Din fot kommer inte kunna röra sig lika mycket. Så när du springer så kommer dina muskler inte att bli lika trötta. För de, den kommer inte röra sig på samma sätt. Så du är mer still. Du bara landar, går ut och så exploderar den ut. Och det känns mycket, mycket bättre än vanliga skor. Fantastisk, fantastisk modell. Den är lite åt det dyra hållet. 2500 kronor. Så den är rätt så dyr. Men samtidigt. Vill du ha någonting som är lite utöver det vanliga, som är lite bättre kanske du behöver det, så är det här skon för dig. Jag tror den här är helt slutsåld nu, men den kommer nu komma i fler färger och så vidare framöver. Grym, grym sko! Vad tycker ni om den här skon? Lämna en kommentar nedan så låt oss diskutera den här. Är det någonting som ni har köpt? Skulle vilja köpa? Varför? Varför inte? Låt oss diskutera det, alla sneakerheads runt om i Sverige. Och även om det här kan vara några nya följare som inte är renodlade sneakerheads, som kanske är löpare, maratonlöpare och så vidare. Lämna kommentarer ner och låt oss diskutera vad ni tycker om den här skon. Hur levererar den? Jag tycker den är grymt, grymt nice. Känns bra, ser bra ut, lite nya teknologier. Fantastisk, fantastisk. Så tack för att ni tittar. Glöm inte att lämna en stor tummen upp. Jag älskar när de kommer. Stora tummar upp. Klicka här för att följa mig och här för att titta på fler videos. Sneaker unboxing på svenska. Tack för att ni tittar, så ses vi väldigt snart igen. Ha en grym dag.